Den heter Shine, alltså en klassiker från Goodmans trio och kvartett. Den här gruppen är ju i sitt ursprung så plockar vi ju inspiration ifrån den Goodmanska kvartetten som var fyra personer från hans storband, så det var en slags concerto grosso form nästan kan man säga. Och från början så var de faktiskt en trio. Det var Goodman på klarinett och sen var det Terry Wilson piano och Gene Krupa på trummor. Och sen först efter ett tag så kom Lionel Hampton med på vibrafon. Och ni vet ju att vi var ju en kvartett både länge och väl tillsammans med Lars Ertrand. Som ju sen några år tillbaka inte finns med oss längre. Men vi har då glädjen av att du är här nere, så finns det andra som kan axla den manteln som Bengt Dahlkrona kommer att göra lite senare i programmet. Och även Sara, men hon spelar inte vibrafon. Hon vibrerar med andra delar av sin kropp. Just för närvarande så är det olika frekvenser kan man säga. Sjunger du mycket för bebisen? Ja. Till dina patienter? Ja. Ja, okej. Men då kommer ju den lilla med på köpet på något sätt. Ja. Det är jättebra.